Vad händer idag på Björkliden? Jo, hörni. Nu va? Nu är det ju så att vi har ju hört att snön är på väg. Så nu är det bråttom. Och Frodo, han vill flytta in. Justin fick sova inne i natt. För han var skuddig i husmaj. Kolla. Termobar. Och nu är vårt stall uppbyggt. Frodos bas. Almad och färdig. Han kommer att bli den lyckligaste ponnyn i världen. Som ska flytta in hit. Här har vi Justins box. Han har ju fått sova inne ganska mycket nu den sista tiden. Så. Men i alla fall. Och sen har vi termohinkar här inne också. Så att vi kan hålla vattnet ordentligt. Och sen har vi Basses. Nu blev det jättemörkt när man kom. Den här är lite mörk. Vi får se. Det är den ändå. För att den ligger bort i hörnet och vi har inga fönster här inne. Men vi ska rigga lite med lampor. Men Bassa får den kungligaste boxen för den är så stor. Så ikväll blir det inflyttningsparty. Om ni undrar vad det är för vitt så har jag fått för mig att jag ville kalka lite grann på jorden. För att det ska fukta ner lite kanske. Men jag vet inte. Jag fick för mig det i alla fall. Så nu är det gjort men det är inget konstigt.